Får se här. Öl, juice och sering. Här är mjölken. Så. Varför sitter du inte badkar med tecknet? Ja, men du förstår att... Ja, du dricker mjölk på det. Men det är för att jag ska spela spela spel! Okej. Vad är det där? Det är min teckning. Åh! Fin! Men vad fan håller du på med? Du spelar ju mjölk på min teckning! Säger du att jag spelar mjölk på din teckning? Vad fan har du gjort? Ditt kräk! Lymmel! Babior!